Då går vi vidare med lite mer här angående de grundlagsreglerade förutsättningarna för riksdagen att jobba. Som en del då i föreläsningsserien här om grundlagsreglerad demokrati och Sveriges statsskick är det vi håller på att titta på just nu. Och vi är kvar i 1.4 som mina tidigare filmer här också har varit i, det vill säga första kapitlet, fjärde paragrafen, regeringsformen. Vi ska nu titta på det som är highlightat här med rött och understruket. Men att riksdagen beslutar om skatt, bestämmer om hur statens medel ska användas och riksdagen granskar rikets styrelse och förvaltning. Tar vi det lite i mer detaljer och hänvisning till andra lagrum inom regeringsformen som vi också behöver ha koll på för att förstå 1.4. Ja, hur hög skatt som vi medborgare ska betala, det beslutas av riksdagen, dock i den så kallade den kommunala skatten. Den ligger på kommunal nivå och det framgår 14.4 regeringsformen som handlar om kommunens regleringen kring kommunen. Vi kan titta lite igen bara på den här för att se hur regeringsformen är uppbyggd. Där har vi 14 kapitlet kommunerna. Se, den är så oerhört logiskt upplagd. Men som sagt var, i övrigt är det riksdagen som fattar beslut om skatt. Och det framgår av 1.4 och 9.1 regeringsformen. Där har vi återigen ett sånt där som vi har tittat på innan, att vi har 1.4 som vi hade framför oss där. Och så har vi också på ett annat ställe, riksdagen beslutar om skatter och avgifter till staten. Så att i 1.4 så står det att det är riksdagen som beslutar om skatt. Sen kommer vi till ett kapitel som heter Finansmakten som innehåller då väldigt mycket mer information om just finansmakten. Och där står det igen att det är riksdagen som fattar beslut. Så det blir som någon slags, ja, det blir ju en upprepning, men det blir liksom för att sätta, det här är ju då första paragrafen i det här kapitlet och då vill man liksom sätta grundförutsättningarna i det kapitlet också. 1.4 är ju första paragrafen i det är ju i första kapitlet där vi har liksom grundförutsättningarna för hela lagen på något sätt. Lite mer generella och vaga formuleringar och sådär. Sen kommer då de olika kapitlerna med mer information, mer detaljinformation. Till exempel 9:e kapitlet om finansmakten. Så ska vi ge en korrekt hänvisning till att det är riksdagen som fattar beslut om skatter till exempel, så är det ju faktiskt så att både 1.4 och 9.1 regeringsformen är relevanta. Jag kommer att prata om det här med kommunerna sen, ska jag säga. Riksdagen bestämmer hur statens medel, det vill säga pengar, ska användas. Så att riksdagen bestämmer om intäkterna genom skatt och sen så hur pengarna ska användas. Och det är genom att de röstar antingen för eller emot regeringens budgetproposition. Eller ja, om regeringen lägger fram en budgetproposition, det vill säga ett förslag till budget. Men de andra riksdagspartierna kan ju också lägga fram sina egna budgetförslag och så kan man rösta på dem. Och det blir ju en lite konstig situation som vi faktiskt har varit med om, att regeringen inte får igenom sin budgetproposition, utan det är istället en annan budget som får majoritet i riksdagen. För det är riksdagen som beslutar, det står ju här. Och då är det så att då är regeringen sen som ska verkställa politiken och jobba med statens finanser. Och liksom, då får de jobba med någon annans budget. Och det blir ju lite tokigt. Det blir lite svårt för dem, helt enkelt. Och det här har diskuterats supermycket de senaste åren, sen vi fick lite svajig blockpolitik kan man säga, där inget block har egen majoritet i riksdagen. Och där det blir svårt för en regering att få igenom sina beslut utan att ha övriga stödpartier i riksdagen med sig. Så där har vi haft en lite stormig kring just budgeten. Det är kanske det som har varit det svåraste liksom då att få igenom. Det där kan ni läsa hur mycket som helst om på andra ställen. Det ska inte jag fördjupa mig i nu. Men det är spännande att tänka sig att en regering som ska verkställa riksdagens beslut kan då behöva jobba med en budget som de själva inte egentligen gillar. Ja, att det är så här att riksdagen röstar om budgetpropositionen framgår 9.1 till 2, alltså 9 första till andra paragraferna i regeringsformen. Vill ni läsa mer om statens budget så ligger det en länk i mitt presentationsmaterial ni kan använda.
Den tredje här då, riksdagen, jag ska se om jag får en pilen här, riksdagen granskar rikets styrelse och förvaltning. Ska vi då också prata lite mer om. Ja, det är riksdagen som bekant är folkets främsta företrädare. Och eftersom riksdagen är folkets främsta företrädare, men som vi har sagt lånar ut makt, eftersom vi har en regering som ska styra riket, kommer jag prata mer om alldeles strax också. Så lånar liksom riksdagen ut makt till regeringen. Men, och regeringen i sin tur till myndigheter, så att det här blir liksom, vi flyttade lite längre och längre ifrån oss medborgare, för vi har ju tillsatt riksdagsledamöterna, men inte regeringen och inte de som jobbar på myndigheterna och sådär. Så att då är det viktigt, tycker då lagstiftaren här när man skrev regeringsformen i alla fall, att för den svenska demokratin, för att garantera att politiska, viktiga politiska beslut inte fattas i strid med folkviljan, så ska det vara riksdagen som granskar de här olika regeringen och myndigheterna. Och det gör man på lite olika sätt, som jag ska prata mer om faktiskt senare, långt senare i den här lektionsserien, när jag kommer till mina delar av demokratins innehåll som handlar om just gransknings- eller kontrollmakten. Men konstitutionsutskottet, KU, kommer jag prata om där bland annat, som granskar regeringens statsråd, det vill säga ministrarna. Det framgår av 13.1 regeringsformen att KU har den här uppgiften. Och enligt 13.6 så framgår det att det ska finnas justitieombudsmän, eller justitieombudsmannen, JO. De är för tillfället 2018, jag spelar in det här, 4 stycken. Och de granskar myndigheternas verksamhet. Så att riksdagen har lite kontroll på regeringen genom konstitutionsutskottet och på myndigheterna genom justitieombudsmannen, som råkar vara 4 stycken och inte bara män. Så är det med det. Var det något mer? Nej, det var inget mer, för sen kommer vi in på regeringen. Bra, hoppas att ni har lärt er något nytt om riksdagen och den grundlag som framförallt reglerar riksdagens arbete, nämligen regeringsformen.